soutenu.
Tackar vare dig. Sören, är du här? Sören, vänta! Sören, ge mig kebabarna att du hör dig. Tack ska ni ha. Nu är det så här. Tack så mycket. Nu är det så här att vid nästa låt så har vi blivit anklagade för att vara kommunistiska eller ja, allt vad fan det är. Och vi är varken höger, höger, förlåt, eller vänster. Det är bara rock'n'roll. Det är det andra. Så är det ibland. Det är inte mer än så. Det här känner ni nog. Det här är Bring the House Down! Stop.